صح ديريكسيون البلاد صاحبي صوبي جي السلام عليكم. بس الحمد لله وصلت. اه بس هو اللي فوصل جلابة طول جلابة لو اكسا طول جلابة بتوى طول جلابة بس Oj, vad mysigt att sitta i den här parken och känna närheten till naturen under denna heliga månad, Ramadan. Åh, vad mysigt alltså. Psst, vad säger du? Det är mygg överallt. Ja, det är sant. Jag är trött på Ramadan. Tabletska har jag i fickan här. Undrar om man får äta just nu. Rivka! Hey, wish! Där är jag ju! Kom! Ja, vänta. Kom! Samak. Det är bra. Alhamdulillah. Fett seg alltså. Ramadan, den är tuff i år alltså. Det blir vad man gör till. Alltså jag är uttråkad, är ni det med? Japp. Men hej grabbar, jag kom på en rolig grej vi kan göra. Vadå? Vadå för något? Alltså det är lite pinsamt att säga faktiskt, jag vet inte om jag vågar. Vadå, ska vi byta fastan eller vadå? Vi spelar Sega Mega Drive. Nej alltså, den där Sega Mega Drive, jag såg den till Hamid Busha för länge sedan. Ja, alltså det är något mycket bättre vi ska göra, som är mycket roligare än det där, som jag sa nyss. Jag lovar. Ja, alltså det är något mycket roligare än det som vi ska göra. Men säg då, säg. Okej, kuregamma. Det var helt okej. Men jag tycker inte räkna för. Inte jag heller. Jag röstar på att Krimo ska räkna. Jag med! Shit. Okej då, jag får väl göra det så att vi har lite roligt, du vet. Ajt. Ja. Där borta! هذا اليوم سعيد مبارك توفيتك يا مينا هي تجرخ وديك يا فوريانو 1, 2, 3 فيفا لالجيري كيتا رابع 6, 7, 8, 9, 10, 11 26, 27, 28, 29, 30. Haha, nu är jag klar. Ready or not, here I come, you can tie. Vad ska du? Jag ska hem. Kom tillbaka, din idiot, kom. Jag vet inte om jag vågar. Kom. Vad ska vi göra? Kolla om jag får plats här. Kolla om du får plats. Nej. Skitsamma, kom vi drar vidare. Haha! Det här är fan enklare än jag trodde. Nu har jag hittat dig, Nika. Nu kommer jag. Ta igen!
fan, ingenting här, ingenting där. Shit alltså. Men jag har ett trick. Jag ska låta teknologin hitta Rinka. Just nu kan du inte nå det önskade numret. Ah, ursäkta, jag tror jag ringt fel. Okej, hej. Fan, han måste ha bytt nummer. Ah, men skit i honom, jag tar Hussein istället. Haha, Hussein, nu kommer jag ta dig! Yes. Vad ska jag göra? Det finns typ ingenstans jag kan gömma mig. Vänta. Där kanske. Fan, jag hittar dem aldrig alltså. Hur kan de vara alltså? Vänta. Tänk. En papperskoj där var min stavlare. Vänta, jag måste dricka av på så. Inte skönt. Okej, jag måste hitta dem där nu alltså. Usch. Jag klarade mig. Så hittar de ju inte, fan. Jag kan inte hitta dem. Snart får jag bryta fast dem också. Jag har inte hittat dem, fan. Tänk lite, för jag får inte ge upp. Tänk. Fokus. Vad ska jag göra? Kanske är dags att ta fram de hemliga vapnen. Passa chips. Again, microwave. Ja, nu ska jag hitta dem. Jag är hungrig. Alltså Ramadan, den är så svår. Det luktar choklad här. Wow. Det är inte sant. Vad gott. Du där! Fan! Kom! Fan, det är trönt. Jag trodde du gjorde Ramadan. Kolla vem som inte gör Ramadan. Kolla på mitt trick hur jag kan upptäcka mig som inte är muslim. Nu är det första tagen. Nu ska jag hitta den andra bara. Var fan ska jag ligga? Jag ligger här. Det blir bra. Okej, jag ställer mig här. Så, nu ska vi se om man tar. Vi gömmer mig här. Va? Ey! Din lilla förrädare alltså! Du äter chips och medans fastnar i snus. Tagga alltså! Fabbo alltså, din förrädare alltså. Va, stafala på dig alltså. Lyckla mig! Han är falsk. Jag hänger med kompisar som heter såhär riktiga muslimer. Du skulle också äta innan solen gick ner. Fan också, vi bröt Ramadan under en lek. Vad är klockan? 23.00 svensk tid. När ska du börja äta? 21.00 svensk tid. Men då betyder det att vi har ätit i tid.
Kom så går vi och äter, mannen. Ja, vi kan gå hem till mig och äta. Ja, kom. Wow, jag är hellre ensam än att hänga med dåligt sällskap, alltså. Fan, jag tror att det är dags att bryta fasta nu, alltså. Så kolla tiden. Ah, det är dags. Ah, bismillah. Åh nej, fan, de är tomma ju. Åh, fan, ska jag bryta fasta nu? Åh, jag som så jävla hungrig också. Okej. La famille, ici on a